här är Spelsnack Spoilercast. Och den här gången är Life is Strange, episod 2, Out of Time. Jag heter Jimmy och med mig har jag Emma. Tja. Precis som förra gången. Som loppustar hjärnet. Precis. Så ni som inte vet om det, så har vi ett program som heter Mumble som vi spelar in i. Och vi satt här och pratade lite innan vi började spela in. Och på något sätt så låste sig Emmas Mumble och hon hostade samtidigt. Och jag hörde samma hostning loopas om och om igen. Så jag trodde hon höll på att dö eller någonting. Och jag förstår inte, för att jag hörde inte vad du sa. För att jag hörde bara hur du skrattade. Jag hörde inte det emellan. Så jag hörde bara så här. Och jag bara, vad är det som händer? Vad är det som är så himla roligt? Jag trodde det var mitt mumble du var fel på först. Så att jag var så här, jag måste starta om. Det brukar ju vara det. Ja, så och så kom jag in i mumble igen. Och loophustan fortsatte. Det var en hel grej. En hel grej. Men jag loophustar typ hela tiden nu. Ja. Gud. Ja. Okej. Okay. Ja. Det är inte första gången vi sitter ner idag heller. Vi har spelat in en annan grej också. Ja, men rumpa alltså. Så snuttig. Stackars rumpan. Ja, men det är så hårda. Man sitter på så här. Jag var tvungen att ha. Jag är riktigt jävla tantig. Jag sitter på ett sånt där underlägg som man brukar ha i skogen. Jag sitter i en skön soffa, så jag har inga rumpproblem. Det låter mycket skönare. Ja, det är det. Men det är tystast i köket, så jag måste sitta här. Mm. Så ligger det till. Ja, vi har spelat Life is Strange. Jag blev klar med det för typ en timme sedan. Mm, jag blev klar med det för typ en sådär en 5 timmar sedan. 5 timmar sedan. Inte för att någon räknar, men hallå. Eller ja, så... Ja. Vad känner du allmänt? Jag vet Oj, inte. Oj, ja, igen, nu kommer mina took. My famous. Ja, alltså jag vet ju inte riktigt. Jag var inte överdrivet förtjust i första episoden. Du vet, det var liksom, jag gillar stämningen och sådär. Men annars känns det så här lite... det är konstigt. Det är lite slarvigt skrivet, ska jag säga. Med karaktärerna använder språk som känns... Alltså det känns som... Ja, men precis som jag tror vi sa det i förra avsnittet. Det känns som en vuxen person ser att ungdomar ska prata idag. Och så känns det... Det känns som en vuxen person försöker låta som en tonåring. Jag tänker typ på det här vänneravsnittet när Joey tror att han ska kunna typ spela 24 eller något sådär. Så kom han in med sin såhär hängjeans och den här mössan och så bara, how's it hanging, yo? Åh gud, jag tänker på den gången när han har sagt till regissören att han kan prata franska. Just det. Ja, men det känns lite så. Jag hade inga problem med det faktiskt. Jag vet att många hade problem med det i förra avsnittet. Och bara, men gud, hur har de tänkt här? Så där pratar inte folk. Jag liksom hade inte tänkt på det så mycket. Men här, i det här avsnittet, det var typ det enda jag hörde. Och det var så störigt. En speciell line var från en kille som sitter på ett café. Om man pratar med honom. Han säger liksom yeah, I'm just chilling, getting my coffee on. I'm gonna destroy some rails later, Maxter. Man bara, what? What the fuck? What? Ja, men så... okay, bye. Ja, eller bara, see you later. Och sen typ ja, men Chloe använder också ord som amazeballs. Och så säger hon ju hela tiden. Men amazeballs säger jag. Jag är liksom tantig och ung. Eller jag är tant som försöker vara cool. Ja, amazeballs. Ja, men om du säger amazeballs, så är det inte något som du... Det är inte något vardagligt uttryck du använder liksom så. Som att det skulle liksom ingå i ditt vokabulär, vanlig grej. Sitter på min lilla underlägg från min ryggsäck och dricker till kök. Amazeballs. Och så ont i rumpan annars, amazeballs. Ja, hella ont i rumpan alltså. Men hella, ja. Väldigt det, hella. Det har jag hört liksom är typ ett så här uttryck från San Francisco. Hella? Ja. Har det ingen säga det när jag var där? Nej, men du är inte ungdomlig heller, Emma. Det är liksom... LOL! Ja, men det är bara vad jag har hört. Jag har ingen aning. Men i alla fall, det här är ju någon skola någon annanstans. Som inte är i San Francisco. Och sen så är det kanske ett gammalt uttryck också. Det kan ju vara typ 90-tals ungdomsslang liksom. Jag vet inte. Det hänger säkert kvar, men det känns väldigt
Visst om de har slängt in någonting ibland, men nu är det verkligen, vem säger getting my coffee on to destroy some rails? Maxter. Eller hur som man liksom, men det känns som i många gånger sedan dålig så här, high school film. Ja, men jag har ju, jag gillar ju dem också, de här riktigt jävla usla high school filmerna. Så gillar jag dem bra också, men vad det. Amazeballs. It's amazeballs. Men ja, överlag annars, förutom jag vet inte, så jag tyckte det hände mycket mer i förra avsnittet, tyckte jag. Det här gick mest bara liksom, det rullar mest bara på, tycker jag. Ja, men samtidigt så känns det som i förra, visst första avsnittet av allt, så lägger man ju ut väldigt mycket grund för olika skeenden och sådär. Och här känns det som att de har valt en av de här grunderna och fokuserat på den i det här avsnittet. Och det är självklart jag pratar om Kate då. För det var ju en av grunderna som lades ut i första avsnittet. Och så har de liksom kört vidare på det spåret. Så det känns som att ja, det har varit väldigt mycket fokus på just hennes. Jag undrar om jag inte borde liksom, jag tycker att Kate borde nästan varit involverad lite mer med tanke på slutet sen. Du menar ju förra avsnittet? Nej, med det här avsnittet. Alltså jag tyckte jag, alltså fick jag ändå väldigt, alltså man fick se väldigt lite av Kate. Ja, det här är ju för jag, när jag intervjuade John Maxine och fick testa första episoden, så som jag berättade tidigare också, så förklarade han väldigt att det är även de små valen spelar roll. Och då fick jag även se den här previewn. Och den här previewn som vi fick se till det var när hon stod på taket och skulle hoppa. Så jag visste ju att det skulle komma det här. Ja, ah, en jävla spoiler för dig egentligen. Ja, och sen fick man även se efteråt när man satt på rektorns rum där. Vi kan ju komma tillbaka till det sen. Men i alla fall, jag visste ju själva plotten innan jag började spela. Jag visste att det skulle komma. Så att alla valen jag egentligen gjorde hade jag i åtanke att det här kommer hända. Vilket kan ha förstört, hjälpt, jag vet inte. Men samtidigt om man har, samtidigt som jag visste att det här skulle hända, det kan ju också ha gjort att jag såg över andra grejer eftersom jag inte trodde att de var viktiga. Men som sagt, till exempel som jag sa tidigare också, att de små valen ändå spelar roll. Och det märker man verkligen att små val också i förra episoden spelar roll i det här. Och sådär. Men jag kan komma tillbaka till det när vi pratar om just det scenariot. Okej. Ja. Ja, alltså jag vet inte riktigt hur vi ska börja. Liksom. Du vet, man vaknar upp där och... Ja, alltså just det. Det är den här videon på Kate som har gått viral då. När hon har dansat och typ hånglat med massa andra människor på en av de här Vortex-klubbsfesten typ. Och det är liksom, det kan man säga, det är den här, det är det som står i centrum liksom lite i den här episoden. Oh ja. Alltså jag tycker, alla är så himla elaka i det här spelet. Ja, alltså, alla är verkligen svin. Alltså, jag är liksom shit typ. Så jag bara känner mig så här, jag känner bara obehag när jag går runt omkring liksom och bara pratar med de andra tjejerna liksom i det här stället de bor på, korridoren. Och man går in liksom på alltså det känns nästan övrigt. Alltså jag, alltså det är svårt att relatera, för jag kan inte komma ihåg liksom att, alltså just det, att det känns som just att det är en dålig high school film, för så här går alla high school filmer till. Det är alltid så här extrema personer. Jag kan inte riktigt relatera till det liksom, från min skolgång, att det ska ha varit liksom, på det sättet. Men det är väldigt extremt, och jag tycker att de tar väldigt så här, lätt på många saker. Jag tycker lärarna beter sig jätteskumt. Absolut. Alltså, jag tycker alla vuxna, alla vuxna personer i den här skolan beter sig väldigt underligt, så jag blir provocerad. Men det kan jag tänka mig ha att göra med också att den här Prescott, att de äger skolan. Ja, men jag tycker ändå att det är väldigt, det är absolut. Alltså oavsett vilken, alltså jag tycker det är bara ja, det är verkligen liksom att man liksom, shit, jag skulle aldrig vilja gått i den här skolan. Alltså, efter det som hände i första episoden när Nathan har en pistol och folk liksom säger bara, du ska inte göra såna här, så jag hade ringt hem och sagt att jag vill inte gå här, det är livsfarligt. Men eller hur? Det är liksom, okej, bye. Alltså det... Ja, men de tar väldigt lätt på saker. Men samtidigt så
gör de små sakerna, alltså de goda små sakerna, till stora grejer också. Jag tänker på till exempel när man vaknar upp, hela personen börjar med att man vaknar upp liksom i sitt rum, om man får välja om man ska snusa eller inte, typ. Kunde man välja såna, något annat än snus? Ja, och välja, ja, alltså såna vardagliga grejer, och sen så ska man liksom gå och duscha och göra såna grejer. Och ja, och klä på sig och lite sådana grejer. Jag tycker att sådana grejer är jättetrevliga. Ja, men precis, där har de verkligen lyckats, tycker jag. Mm. För att det känns... Och så har man fantastisk musik också i bakgrunden. Hela... Oftast vid de här små vardagliga sakerna. Ja. Ja, så det tycker jag de lyckas med. Men sen så när vi kommer ut från duschen där. Då hör man ju... Vad heter den här elaka tjejen? Victoria och Victoria, ja, hennes minions. Minions, ja. Eller hur? De är så himla... För jag var verkligen snäll mot Victoria förra. Ja, jag sa med. Verkligen så här, oh, förlåt, bla bla bla. För jag tänkte, oh, kill them with kindness. Typ, som jag tänker i allt. Hon genomskådar Emma, det är det som är det här med. Men så jag tänkte att, åh, men nu kommer hon... Alltså hon kommer fortfarande vara bitching. Men hon kanske kommer förstå. För hon skickade ju ett sms också i förra avsnittet. Ja. Men här var det ju full blown out bitch. Alltså ja, verkligen. Jättetrevlig. Och hur de säger bitch också. Biatch! Vem säger det? Vem alltså, vem säger biatch? Det brukar vara typ, alltså, så som jag kommer ihåg det då för typ 10 år sedan när det ordet på något sätt var hippt. Så var det typ att man, ja men det var ju typ som mer en kompisfras. Man bara, ja. Oh, what's up bitch? Även fast jag eller att man typ härmade någon. Ja, eller hur, men liksom är man arg på någon, då är det liksom bitch, det duger bra. Men här var liksom, don't be such a bitch. Man var liksom, men Jesus Christ, att du är en sån poppis, det är beyond me liksom. Eller hur. Ja. Och då i alla fall så är det ju ett av valen där det första man egentligen kan hjälpa Kate. Ja. När man kan just det, för Victoria video. Skriver ju ut den där länken på glaset eller precis. Spegel. Precis, som skriver med läppstift på den där, och då får man välja om man ska sudda ut det, och jag förstår inte de som inte suddar ut det. För att enligt mina siffror så är det 7% som inte suddade ut det här på PlayStation. Jag kan tänka mig att man har missat att man kan göra det. Ja, kanske. Liksom att man bara går förbi eller någonting. Det eller här man hela bara... det här spelet är verkligen, går verkligen ut på att du ska upptäcka allting nej. Omkring. De kanske bara tänkte fuck Kate liksom. Ja, kanske. Jag vet inte. Jag vet att det var många så här, statistik så här, det var väldigt mycket 50-50 med många val. Jag liksom bara, jaha. Ja, vad är det verkligen. För människor? Typ. Men precis. Du kan ju även sudda ut. Alla deras sovrum har ju sån här liten vit tavla som man kan sitta på dem också. Det och har jag gjort i båda avsnitten. Ja, det har jag också gjort. Det är sån här liksom nice touch. Ja, men verkligen typ så här hjälpa åt vilket håll man vill ha det liksom. Mm. Ja, och sen var den här tjejen som man kunde hjälpa när hon typ trodde att sin kille var otrogen eller något sånt här. Ja, just i förra avsnittet så kunde man gå in och prata med henne. Hon bara, har du sett den här videon? Hon var liksom, hallå. Väx upp för i helvete. Hur gamla ska de här människorna vara? 18? 19? Ja. 18 ja, kanske. Det man går. Ja. Ja, men det är ändå. Jag tycker att fan, när vi var 18 då kände jag att då var man ändå lite mer mogen kanske. Eller var eller? Man det? Eller nej, men just sådär. Jag kan tänka mig. Det där känns liksom så här små. Alltså, det där känns typ 8, ja, men 7an, 8an liksom. Att folk betedde sig ja, på men det typ 15, 14, ja, precis. Mm. Ja, det är så himla stor skillnad. Ja. Jo, men där. Jag tänkte fel. Jo, men liksom, jag tänker liksom, men shit. Det är lite larvigt. Men jag sa ju åt henne liksom, att hallå, det där är inte schysst. Liksom. Hon bara, oh, gud förlåt. Nej, jag ska inte sprida vidare video. Liksom. Mm. Jag tycker att folk som sprider den där videon, vad är det för människor? Ja, men det är ju sådär. Det är så sjukt att det kan gå. Ja, det liksom. Blir så en gruppmentalitet. Liksom. Ja, och så om man inte gör det, då blir man utanför istället. Ja. Även fast man kanske inte vill det, liksom. Jag hade aldrig sprider en sån video. Nej, men det är för att du är en bra person. Ja, jag vet. I'm so good. Emma, please. All the flatter. Men jag undrar, hur känner du för att vår huvudkaraktär Max har ju
Maxter. Oh, the Maxter. Hon har ju en liten en kille som gillar henne. Ja, Warren. Warren. Ja, vad tycker du om som, honom? Han känns som en så himla doofus. Alltså, och det här beror nu mycket på hans röstskådespelare. Mm. För att han känns väldigt så här, men du vet, han pratar så konstigt. Det låter så konstigt hela hans sätt. Liksom. Han, liksom bara, men han känns så liten nästan. Ja, han känns väldigt liten. Ja, han känns inte lika gammal som... Nej, Max tycker jag känns väldigt mogen i mellanåt. Ja. Jämfört med de andra. Och sen så har hon lite så här konstiga... Så här, foliehattstankar hon också liksom. Jo. Det skulle vara intressant att faktiskt få spela som så här, huvudkaraktär från någon kanske som inte är den här moraliskt rätt personen någon gång. Jag tänker mig typ spela som Victoria eller något. Oh my god. Ja, men alltså att det skulle bli en sån himla vändning. Vet, oh, som man alltid får spela som den moraliskt rätt personen. Absolut. Ja, precis. Att Mac känns ju som en väldigt snäll person. Och jag vet inte om man kan spela henne så mycket som att vara elak. Liksom. Jag tror inte det. Nej. Men ja, Warren. Ja, alltså, alltså jag är inte elak mot honom, men jag tycker fortfarande han känns lite alltså som en, men jag vet inte, han känns lite lustig, alltså, han känns som en lillebror nästan. Ja, men du svarar i alla fall på hans. Ja, det gör jag. Han är ju snäll och så där. Jag har ingenting emot honom. Nej. Det gjorde jag också och det gjorde 81% också. Ja. Men sen kommer vi till ett av de fem stora valen. Och det är när Kate, du ska lämna tillbaka hennes bok. Mm. Och där får du ett stort val. Hon berättar om den här videon då, om man får välja rätt ord och sådär. Men då får du bestämma om du ska låta henne, eller tipsa henne om att berätta för polisen. Mm. Eller att man ska vänta efter mer bevis på att det i så fall var Nathan som kanske drogade henne på den här festen. Vad gjorde du? Alltså jag ser att det finns ingen anledning för henne att inte gå till polisen. Oavsett om hon har bevis eller inte. Mm. För det, när hon går till polisen så behöver inte hon säga att jag tror den här personen drogar mig. Utan någonting har ju hänt. Mm. Och då spelar det ingen roll vem som har gjort det för henne att gå till polisen. Vad då vänta på mer bevis? Det tycker jag liksom är lite dumt. Alltså, vad ska du gräva i? Vad som hänt? Någon har drogat dig på en fest och du kommer inte ihåg vad du har gjort. Och nu finns den här videon liksom. Det tycker jag egentligen räcker för henne att gå till polisen. Och det var det jag sa också. Jag sa att du borde absolut gå till polisen. Jag var så här. Så himla. Tänkte tillbaka på förra avsnittet också. När de sa att. Ja men Prescott äger skola, polis, allt. Mm. Och jag tänkte väldigt mycket på det. Men sen så läste jag. Det var ju pausen också. Typ. Jag hade paus där. Så läste jag en, jag tror det var en snabb artikel om just det här valet. Mm. Och att då pratar de om att det här speglar väldigt bra vad som sker på riktigt. Mm. Med sexuella trakasserier och sådär. Att man som vän eller andra omkring den som har upplevt det här offret då. Mm. Ofta säger så, amen, du kan inte gå till polisen om du inte har tillräckligt med bevis. Vem kommer tro på dig? Mm. Och det här valet egentligen speglar väldigt mycket hur det är i, i det verkliga livet. Mm. Ja, men och det är väldigt intressant. Det kan jag absolut tänka mig, speciellt senare i episoden när man pratar med den här fotoläraren. Mm. Alltså vilken douchebag. Ja, men verkligen. Alltså fy fan, alltså, det tänkte jag på där, för då tänkte jag så att det är så här det är. Mm. Alltså man ser ju på nätet liksom att typ man läser och folk liksom bara, men de ljuger och de hittar på. Det är liksom det första man tänker på. Och det är liksom bara, men liksom, va? Okej, ja, det händer säkert att någon ljuger, men liksom varför ska det vara det första du tänker på? Det är inte som att när du har liksom fått, alltså, men till exempel om du har slagit eller någon har slagit och du går till polisen och ingen först tänker, nej men du har nog bara ramlat. Du ljuger ju. Ja, nej men det är ju ofta så att du är hela tiden ifrågasatt som offer. Hela tiden. Så att jag liksom, så jag var ju, alltså den där läraren, vilken idiot. Jag kände ju bara att och sen där är någon som min karaktär ska se upp till. Ja, hon tycker ju om honom jättemycket. Ja, eller hur? Jag verkligen avskyr honom. Jag var ju där liksom, hon är uppe, alltså Kate var ju uppenbart upprörd och du verkar inte bry dig. Ja, men det sista man vill höra när man är så där ledsen som Kate är och liksom har blivit utsatt för någon så här, är ju att folk säger att, nej men jag tror inte på dig.
Det är ja, det absolut värsta någonsin. Ja, men hon kommer ju liksom inte ens ihåg. Och sen liksom det att han Nathan har sagt att han ska ta henne till sjukhus och sen vaknar upp någon helt annanstans. Det är ju liksom bara, ja men jo visst. Mm. Bullshit. Men ja, så det valet var väldigt så här. Jag spolade tillbaka faktiskt flera gånger bara för att se hur allting skulle såg ut och sådär. Det var ju verkligen, ja, jag tycker det speglar väldigt mycket av hur verkligheten ser ut och det är tragiskt, men det är väldigt intressant att de väljer att göra det. Ja, men absolut. Det är säkert om man ser, nu vet inte jag vad procenten är på det valet. Procenten på PlayStation är i alla fall you told Kate to go to the police, 31%. Jag tror ungefär, jag undrar om inte de kör, undrar om inte det är samma statistik för allt om du tar det från server, för jag tror det är någonstans liknande på Xbox, så det tycker jag. Alltså, jag kände det bara ändå. Det att hon någonting har hänt, hon kommer inte ihåg vad hon har gjort och hon är liksom jätteledsen, det tycker jag räcker, för att det finns ju misstanke till brott där, tycker jag. Ja, gud ja. Och då är det bara, alltså jag sa vi måste gå till polisen och sen erbjöd jag mig såklart liksom, ja just det var det jag tyckte var så konstigt, för hon bara, men du kan vara typ mitt såhär, secondary witness eller något sånt här. Ja, man bara, jag har inte ens varit där. Men nej, jag vet, det är ju weird, men liksom Max backar ju på en gång där också. Mm. Och så hon var typ, ah, nej, vi kanske ska vänta lite. Och det tyckte inte jag om, för det hade inte jag något val över vad min karaktär skulle svara. Det var lite också så spelet bestämde. Ja, precis, då backtrackade jag helt plötsligt min karaktär. Och jag bara, nej, men alltså jag hade ju med att vilja ha honom att, nej, jag kan gå med dig till polisen, men jag var inte där, så jag kan inte vara ett witness liksom. Jag kan inte vara vittne till dig, men jag går gärna med dig till polisen. Så det tyckte jag var lite konstigt. För att jag förlorade liksom kontrollen till min karaktär. Och hon bara bestämde åt mig helt plötsligt. Ja, det var väldigt weird eftersom man hade gått all in på den andra. Men ja, vidare kanske. Du är på väg att möta Chloe. Precis. Jag tycker inte om Chloe, by the way. Nej, men alltså jag tror det beror väldigt mycket på hennes språkbruk. Ja, men inte bara det. Jag tycker att hon är väldigt egocentrisk. Karaktär. Ja, men det är hon. Det är hon ju. Och dum, korkad och liksom, nej. Väldigt omogen. Ja. Nu är hon väl i den åldern också då, enligt det här spelet, men ändå, jag kände bara det så här att jag det är en person jag inte skulle vilja vara vän med. Men det är typ jag tänker på det, hennes mamma som jobbar på kaféet där ni ska ses då, träffas. Hon säger ju till och med det till Max. Jag hoppas att du kan liksom leda in henne på rätt spår. Och då känner jag, är det mitt ansvar att göra det? Och då blir väldigt så här. Så jag tror mamma mer menar liksom att men det är skönt att hon har någon som liksom Jo gud ja, men hon fick den låta sig där. Fast där var ju skillnaden. Du blev inte påkommen med den där jointen i första avsnittet, va? Jag var du jag gömde mig i garderoben. Precis, jag failade ju på det. För att jag var inte van med. Nej, så hon var typ så hon bara ja. Ja, jag hade en sån här hon så här konfronterade mig på en gång och där. Jag bara, men det var en olyckshändelse. Ja, absolut. Och hon bara, men jag tycker liksom att du tänkte att när du var här så kanske Chloe skulle komma på bättre vägar. Jag sa, ja du. Men hon var liksom, typ besviken. Nej, det blev hon inte. Jag tyckte hon tog det rätt så bra. Du vet, bara, så här, hon bara, nej men det ska inte hända igen. Var ju typ det jag sa. Och hon bara, men det är liksom bra och så kul att se dig typ. Och sen så var det som att det var helt okej. Du vet, hon bara, men liksom alla har varit unga typ. Och sen så när Chloe kommer dit och sen sätter sig vid mitt bord, så kommer mamman igen så här och så säger Chloe någonting och mamman bara, gör du gott för dig nu för gårdagen, säger hon till mig. Och då var helt plötsligt jointen inte alls. Då var helt plötsligt jointen ett problem igen. Och jag tänkte, men herregud, vi pratade om det här innan vi kom. Jag tyckte det liksom var okej då ju. Så det var också så här konstigt. Du vet. Det var liksom så här, det blir liksom två bilder av en och samma grej. Det är som att de liksom, men här ska valen spela roll och sen så glömmer de bort det till nästa grej. Ja. Så då var det liksom, så jag bara, nu var hon sur på mig för den där jointen i alla fall. Och innan när vi pratade så kände jag liksom att men då var det okej liksom. Ja. Att det var liksom ett misstep och ja. Ja. Det var också konstigt. Så att man var inte väl helt glada på mig. Och jag är inte helt glad på Chloe heller, med tanke på att hon satte mig i den sitsen. Nej, jag gömde ju mig, så att det var ingen snack om den överhuvudtaget för mig. Ja, nej, jag har ju satt mig lite pyr till den fronten. Yes, you have. Bara för att jag inte tänkte på att man kunde rewind time där. Jag bara, jag hittar ingenstans att gömma mig. Gud. Men det var ungefär som när jag inte tänkte på att jag kunde
spola tillbaka, ta fotot och spola tillbaka. Jag tänkte inte på det. Så jag hade ju inget bevis senare i avsnittet. Hur som helst. Chloe kommer dit, man visar upp sina krafter lite genom att berätta om ja, det här kommer hända snart och bla bla bla. Det var lite roligt att faktiskt använda dem på något bra, roligt sätt. Så här, utan konsekvenser för en gångs skull. Jo, men det var det så skoj man skulle visa den. Även fast det var lite jobbigt, typ, jag kommer ihåg när man skulle bevisa ja, men när mamman går där och typ när det tappas en kaffekopp på den här grejen. Så var det ju fyra grejer man skulle visa. Precis. Och jag och den fjärde grejen tog så lång tid innan den hände, så jag spolade ju tillbaka innan. Så jag hade ju bara tre grejer. Aha. Så att jag bara trycker i allt, sen bara, en grej till. Och jag bara, vadå en grej till? Aha. Jag visar precis tre grejer. Ja, men det var ju lite drygt. Jag fick göra om den där typ tre gånger eller någonting. För jag missade, sen missade att det var en kackelacka vid jukeboxen. Och... Det är sånt. Men utanför, det är en grej som etablerades, tror jag. Eller inte etablerades i det här avsnittet, men mer i förra, men man tänker på det nu. Det är den här RV:n som står utanför. Gick du fram till den? Nej. För innan du går in på kaféet när du går av från bussen, då kan du gå vänster in på parkeringen, och där står en RV. Och då säger Max bara, det här var samma RV som stod på parkeringen när Chloe, du vet, körde upp i förra avsnittet. Och då går man runt där, då sitter en man med sin hund. Och hunden skäller väldigt mycket. Och han säger typ, back off. Och så vad hunden hette, jag minns inte. Och så var det inget mer med det. Jag trodde liksom bara, Är det samma kille sen som kommer på Junkyarden? Det är samma kille som är på Junkyard. Nej, inte han som... Inte den blonda killen. Inte pistolkille, utan nej, han som sitter sista scenen. För att när du går ut därifrån från kaféet, då kan du prata med de som sitter där. Och då pratade jag med polisen. Och polisen säger då till mig att akta dig för den här sketchy killen med RV. Och jag bara, okej, fine. Liksom, jag brukar inte gå dit ändå, typ. Men just att jag visste att han hade varit på parkeringen där jag var förut. Och sen nämns inget mer om honom. Men i sista sekvensen, när man får se från varje person, då får man se han sitta vid stranden och titta. Okej, jag trodde ärligt talat att det var killen med pistolen. För att jag tyckte Chloe sa någonting om att han hade typ en hund eller någonting. Det vet, alltså gud, vet inte jag. För att det var det. För att jag tyckte inte de var lika alls. För att jag gick ju inte till Arvin först. För att jag tänkte, jag rollspelar lite. Så jag kände att det fanns liksom ingen anledning för mig att börja snoka runt när jag skulle till dinern. För att då så skulle inte jag... Du var hungrig. Nej, du skulle bara springa. Det var kul. Nej, men jag kände liksom att det finns ingen anledning för att jag inte snoka runt här. Och samtidigt inne i dinern så ville inte jag bara gå och prata med en polis och bara, what's up dude? Nej, men alltså, hello jag weather jag... today! Ja, hello! Get in my coffee! Och... Nej, ja. Men jag vet inte varför jag gjorde det. Jag vill bara få ut. Nej, men det är en typisk, det är en, alltså, det är typiskt speligt spel av det grejen då. Att man går och kollar över allting, och det tycker jag, det bryter lite. Nu håller min hund på skäller hela tiden. Det tycker jag att det bryter liksom lite mot att, för att så ska inte jag bete mig på riktigt. Jag ska inte bara så här gå in på ett café och säga hej, hur mår du? Och konstapeln. Nej, men jag känner att det här spelet typ kräver det nästan. Jag vet, men det är lite synd ändå. Alltså på ett sätt. Ja. Gud, Valpen. Hunden. Valpen! Jag vet inte vad hon skäller på. Men jag känner liksom att det tar mig bort ur liksom hela experience liksom. Och sen så innan du går ut där får du göra till ett av de till fem viktiga valen. Svarar du när Kate ringer? Ja, det gjorde jag. Det gjorde jag också, för jag visste. Där var det typ hälften som inte hade gjort det. 78% för mig svarade. Jag undrar om inte var på Xbox, var så himla få, alltså det var typ 50-50 där. Jag tyckte det var så himla lustigt, vem svarar inte för Kate? Jävla bastards på Xbox. Jo, men typ, alltså jag kände bara, Chloe bara, men du kan prata med Kate i skolan. Och det här visste jag att Kate hade varit ledsen. Så att det är ju jävla douche move av mig och liksom inte svara. Exakt. Och där kände jag liksom att Chloe är så himla ego. Hon bara, men det var lika. Liksom, det tar typ 2 sekunder för mig att svara i telefon. Liksom. Hallå. Ja, men eller hur, det är inte som att det tar hela dagen. Nej. Sen så visste jag att jag och Maxine hade ju berättat också att för att kunna få en viss utgång senare så var man tvungen att typ på ett sätt samla vissa poäng.
Och de här poängen får du då till exempel via att gå in i förra avsnittet när Chloes styvpappa pratar med Kate. Då får man typ ett poäng då, om man går in och avbryter det och liksom, wow, vad gör du? Och så ett annat kan till exempel vara att du encourage her att gå till polisen. Och en annan kan vara till exempel att du svarar nu. Så det är massa sådana grejer. Men samtidigt om man gör det, då kanske man får minuspoäng på någonting annat. Någon sån här prioritera. Men eftersom jag hade det här i åtanke, då gjorde jag ju allt in favor for her. Så att säga. Ja, nej, men jag var liksom, det fanns liksom ingen anledning för mig att inte svara egentligen. För att det skulle vara dom och folk tycker att Kate är jobbig. Men liksom, då vet jag inte vad man är för sorts person. Nej, men verkligen inte. Nej, och då blir jag blir så himla. Och så jag tycker det är så, Max konfronterar liksom inte Chloe riktigt heller när Chloe är så jävla douchig. Nej, och det är typ som att nej, men vi har varit liksom vänner för alltid. Vi gör inte sånt typ. Nej, bara, men Chloe har inga problem med att typ bära ner mig att du bara lämna. Ja, vi var bara fegis. Ja, vad var vi typ 8? Liksom. Get over it. Eller hur? Move on. Liksom, ja, det visst, jag kunde säkert hindra mina föräldrar från att flytta. Och sen att jag inte ringde, men life goes on. Ringde du mig då kanske? Nej, det gjorde inte heller. Det eller hur? Inte heller. Eller så hur? Att, tänk om jag hade gått igenom jobbigt stuff. Nej, det bryr du inte om. Blåhåriga Chloe. Fan, jag blir så irriterad. Men sen går vi vidare till nästa val. Och det är när vi får följa med Chloe till hennes hemliga ställe. Typ, ja. Som är på en... Det, vad är det för någonting? Typ skrot. Skrot. Det är lite skrot och sånt där. Aha. Så himla peppställe, känner jag. Eller hur? Påminner om... Hela Chloe, rebellen liksom. Ja, men eller hur? Och där börjar det jobbigaste med det här avsnittet. Det var ju att hitta de här jäkla flaskorna. Ja, alltså snacka om så här bara dra på tiden. Verkligen. Där kände jag bara, varför? Det finns ingenting logiskt med att jag måste hitta den sista flaskan bara för att jag ska kunna testa och skjuta. Nej, men det är också här, spel. Ja, välkommen. Det... Video games. Fan. Nej, jag måste liksom, här har vi liksom en flaska på en jävla frys. Hur den nu har hamnat där. Sen har vi någon flaska på en jävla bil där borta. Som man behövde typ lyfta en sån här jävla stor jävla stock. Ja, som hon i princip balanserar på lillfinger. Och bara, den är inte så tung. och sen flaskan med den här jävla eldstaden då. Eller campfiren. Ja. Och man tänkte, campfire, den här bak vid gräsen någonstans? Är det öppet? Ja, nej, det var fan inknödd i någon sån här skrot. Och man bara, va? Hur? Så här liksom, vadå, knödde ner in här, tände eld och sen typ dog ni av rökförgiftning? Men typ. Ja. Alltså, för jag letade ju där uppe, jag tog det här fotot av den här renen liksom. Ja. Som såg ut att vara en spirit animal, by the way. Ja, för den fanns ju inte. Den existerade inte. Nej, exakt. Den, det var ju som han... Vaktmästaren sa. Ja, gud, det är också så här lite creepy. Ja, his spirit animal. Man ja, bara, men typ. Ja, men eller hur? Och bara, och sen bara, see you later. Oh, yes we will. Och man bara, Man bara, You. det tog en kvart för mig att hitta den. Jag kollade på nätet. Jag gick också runt. Jag bara, och så går hon så långsamt. Jag bara, jag har gått runt där överallt. Det här är kul. Det sa vi ju tidigare också. Varför går hon så långsamt? Och då tänker man inte på det, att man faktiskt kan springa genom att trycka in två. Men det är så weird, för jag tryckte på, jag måste testa andra knappar. Och det var liksom så här, nej, nu råkar jag spela tillbaka. Och gud vad jobbigt. Precis. Men nu minns man ju det till nästa gång. Men där träffar man ju även på, där kan du få lite val när du skjuter också. När man sköt, det var rätt så spännande för att jag typ, jag gjorde så att Chloe sköt sig själv. Ja, men det gjorde jag också. Och hon bara, I hit me, typ, och jag bara, wow, spola tillbaks, sorry. Not my problem, man. Sen gjorde jag det en gång till samma sak, bara för att hon var så irriterad. Och du gillar inte att plåga folk i din spelet. Nej, men fan, okej, det är kanske lite hårt att säga. Det är kanske lite hårt att säga att hon förtjänar det, men jag var irriterad på henne och jag visste att det skulle försvinna. men där träffar du i alla fall på en kille som heter Frank. Ja, vänta, innan vi pratar om Frank. Mm. Man kunde gå in i Chloe och Rachels lilla hemliga ställe. Jag var där. Skrev du ditt namn på väggen? Nej. Och varför inte? Jag visste inte ens att man kunde göra det. Nej!
ah, det här var så här revelation moments i det här spelet. Nej. Men så jag stod där och så bara, och Max bara, nu kan jag lägga till mitt eget namn, vilket jag känner så här, det är väldigt weird och bara liksom typ, det kändes som man typ trängde sig in liksom mellan två personer, varav den ena du inte känner. Så, men jag skrev mitt namn först, bara för att skriva dit det, och sen spolade jag tillbaka tiden, och så gick jag vidare. Bara för att nej, det var alltså, jag vet om totalt att jag har skrivit mitt namn där nu, och sen så kunde jag gå vidare. Nej, för jag var så himla, jag var på flaskjakt. Där hade jag ungefär gått runt i typ en kvart och var så himla irriterad. Så bara, jag bryr mig inte om alla typ så här fikanter, för jag har tittat på allt och allt typ. Så jag måste ha missat det. Jag bara letar efter flaska. Ja. Ja, men sen kommer Frank. Ja. Allegedly han... RV guy. Jag vet inte fan. Nej, jag säger nog nej. Jag tror inte att det är han. Okay. Nej, det ser inte ut som han i alla fall. Jag tror det är han. Okej, jag sätter pengar på det. Men så. Nej, det tänker jag inte göra. Men jag tror det är han. Det är, annars, kan, annars har inte jag någon relevans. Annars har inte jag någon relevans till hundkillen i slutet. Men det är Arvin och sådär. Jag vet, men jag antar att det är för att hon sa någonting om att han hade en hund. Att det var typ det enda han brydde sig om. Han hade en hund och pengar och knark typ. Så vi får hund, se. Hund, pengar och knark. Ja, men hon, typ efter den här stora grejen så här, hon bara, men jag var typ Frank is dangerous. Och hon bara, nej men det är ingen fara. Frank bryr sig bara om några saker. Det är liksom sin hund, pengar och knark typ. Och jag var så här, men att bry sig om pengar är väl ändå ganska, folk kan väl bli ganska farliga över att bry sig om pengar. Så jag kände mig inte att det var riktigt så här, oh it's cool. It's cool man. Yeah. Nej, hur som helst, vi lämnar det där. Men då kommer han och Chloe skiljer honom pengar och han är arg. Ja. Och där står du med en pistol i handen och får välja... The Maxter. Att skjuta eller att inte skjuta. Ja. Och eftersom du rollspelar så är jag väldigt intresserad av ditt val här. Jag blir lite nervös i den här situationen, så jag sköt. Jag var så här, klick, och så bara, det var inget skott. Kvar ja, i pistolen. Och han typ blir typ sur. Hon bara så här, du ska passa dig nog, och jag bara shit alltså, jag kommer efter det liksom. Ja, det gör jag bara, men jag känner det här liksom inte Max. Det här gjorde jag liksom förhastat, så jag spolade tillbaka. Och sen valde jag det andra att inte skjuta. Du valde det andra inte skjuta, för då tar ju han pistolen. Ja, det gör han. Det var det, för jag spolade också tillbaka för att se det andra. Sköt du också? Jag sköt först. Varför det? För att jag kände, jag har ju spelat, när jag spelade Game of Thrones tidigare, så jag tänkte att... Det är jag eller han! Ja, typ. Men i alla fall så spolade jag tillbaka och då såg jag att han tog pistolen och då tänkte jag, det här kan bli jävla trubbel om Chloe styrfar får reda på att hon har tagit den, bla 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 och så vidare och så vidare. Ja. Så att jag sköt och behöll den istället, för att då har man någonting att skydda sig med ifall det skulle komma till det. Okej, okay. Ja, jag kände bara att jag ville inte ha på mitt samvete att jag har försökt döda någon. Eller liksom skjuta någon. För det kändes, alltså tänk om det hade varit skott i pistolen liksom. Och så hade jag skjutit honom. Och sen det hade blivit jättemycket mer. Och än en gång, Chloe, ja, när man hade skjutit honom. Chloe bara, that was badass typ. Och helt jävla amazed över att jag precis försökte sätta en kula i någon. Men jag spolade tillbaka då och hon bara, tack för att du hade min rygg liksom. Vad då har din rygg? Vad skulle jag göra? En pistol utan kulor? Jag liksom bara, jävla, vad fan? Ja, men hon är typ missnöjd med nästan allt man ja, gör. Eller om man hur? Inte är liksom, typ exakt lika som henne. Vilken kompis liksom. Awesome. Men hon är ju ännu mer jobbig sen. Tycker jag i alla fall. För där är hon liksom, gud. Om någon... Det här är så jävla konstigt. Av någon jävla anledning så ska de ligga på fucking spåret. Eller, alltså när de gick på tågspåret. För det här var också, man har ju sett tåg åka fram och tillbaka när man fick leta efter de här jävla flaskorna. Man tänker, gå inte där. Nej, så att ens lägga sig på spåret. Det här är, det känns så här. Ja, men där känns som att typ tag i en sån här. Ja, men det är en typiskt. Det känns som en typisk scen i någon så här typ indie-filmaktigt, du vet. Ja, men här är ett spår som är övergivet och så ligger de där och så ska det vara liksom deep och allt det där. Mm. Men typ den här, vad heter den nu då? Garden State och lite sånt. Liksom men Garden State är bra. Ja, Garden State är bra. Inget ont om den. Försök lite, inte. Men det är liksom om de försöker få sådana vibbar i det liksom. Ja, men lite. Och det var, gud. Ja, men det är så dumt, alltså, det är typ som, men Emma, ska vi gå ner och ligga på tunnelbanan liksom? Och bara, okej! Gud vad mörkt och fint och trevligt det var här. Eller hur, man bara, oj, nu kommer tunnelbanetåget. Så skönt för ryggen, det är mycket skönare än att luta sig mot ett träd. Men eller hur, liksom, spåret.
Jag tror inte i och för sig att den här episoden skulle handla någonting om att typ Chloe ville testa att dö och sen skulle man få spola tillbaka tiden när hon blir typ påkörd av ett tåg eller någonting. Oj. Ja, yeah. I'm going dark. Hur som helst så fastnar ju hon på det här jävla spåret då, såklart. Ja, jag förstår inte hur man fastnar om man bara ligger. Jag lät henne bli påkörd. Nej, det gjorde jag inte. Det gjorde men det var inte. Ett, man fick ju välja, det fanns två grejer man kunde göra. Jag letade efter verktyg och fixade det här typ elskåpet och det. Du gjorde det? Ja. För att jag började göra det. Men sen så såg jag att det fanns ett annat alternativ. Och då tog jag den här kofoten då, öppnade dörren. För först trodde jag att jag skulle ta kofoten ner till den där. Och det funkar inte, då tvärdog hon ju. Då gick jag upp. Whoops! Då gick jag upp igen. Och sen så använde jag den för att bryta in mig och ta verktygen. Men sen så när jag är på väg ut, då ser jag att det står en stor sån här kabel rail tracks. Typ. Mm. Och då försöker jag putta den. Bara, no, it's too heavy, bla bla bla. För att det fanns ju två. Det fanns ju en kontrollpanel man kunde fixa med där nere. Sen fanns det även en sån här som man kan dra i så spåren ändrar sig, du vet. Och det var ju någon av dem då som man kunde göra. Och du tog ju den ena då. Så att, men jag klippte av den här kabeln och sen kunde jag röra på den här. Sen kunde jag röra på den andra grejen. Ja, för att jag tog undan en, det var som en liten kloss i för den här railtracksen som man tog bort för att det skulle, så puttade jag ner den så den bara slog i den här så att spåren ändrade sig. Aha. Och så var jag tvungen att springa dit och hjälpa henne upp, men det var så jag gjorde. Okej, nej jag fick typ, jag klippte av kabeln och sen kunde jag typ dra i den där spaken och då kom hon loss och så kunde tåget ändå komma typ på rätt spår eller något sånt där. Nej, det är mer så här bättre. Jag visste inte att det fanns en annan lösning ens. Nej, jag märkte det när jag sprang runt i den här vägen. Så bara, vad fan, här står jag kan göra någonting med den. Så då bara brakade den ner och bara hade sönder den där. Och bara, fang! Och så säger de sen efter, bara, jag antar att de kommer få massa tåg ditåt nu, ha ha ha. Jaha, nej, okej, då gjorde jag det så att det inte typ märktes att vi var där. Ja. Men sen, varför alltså, här är en grej också som kan spola tillbaka tiden. Varför spolar vi inte tillbaka tiden innan hon fastnade så vi kunde gå bort därifrån på en gång? Eller hur? Men hon, det här är också grej med det här avsnittet. Att hon känner av det mer. Att hon spolar tillbaka. Att hon inte kanske kan göra det lika mycket längre. Hon får ju näsbror och sånt. En till sån här irriterande Chloe-grej. Man typ blöd näsbror och typ får en blackout. Hon bara, spola, tid, awesome. Ja, men eller hur, gör mer. Ja, eller hur? Kul, ja, så det märker man ju lite mer. Så att det inte bara är det här, yay, fan vad coolt det är, wow. Utan det faktiskt har några konsekvenser. Alltså man tycker ändå att hon borde kunna spåra tillbaka precis innan fastna och sen säga till att du kommer fastna, vi måste gå liksom. Jo. Ja. Vad har vi sen då? Kommer vi tillbaka till skolan? Sen kommer man tillbaka till skolan. Jag vet inte om vi behöver gå så mycket in på det när man går in i det här jävla. Man kunde gå till Warren där i. Ja, jag försökte hjälpa honom, det gick inte. Ja, men jag hjälpte honom. Man fick typ prata lite med läraren och lite andra grejer som man fixade. Han ska ha klorin istället. Jaha, och det fick man upp om man typ testade olika grejer med spåra tillbaka fram och tillbaka. Men det var ju liksom inget. Med tanke på att han ska typ vara så här science geek så kunde han inte speciellt mycket. Men sen så fick man ju prata med han läraren och han var ju dum i huvudet liksom. Dusch, men. Ja, verkligen. Men de har ju verkligen byggt upp ett förtroende för honom. Så att det känns verkligen som att man kan lita på honom. Och det är som är jävla tricksy. Egentligen. För att jag Game of Thrones tänker igen. För att han verkar liksom den snälla killen. Men du skulle inte förvåna mig. Om det är han som är typ någon jäkla mastermind. Eller hur? Eller kanske han som såhär rövar bort Rachel. Ja, men det skulle fan inte förvåna mig. Nej, men jag tyckte han var rätt så creep. Alltså, han är så himla kall på något sätt. Så bara, du kan alltid prata med mig, men det verkar inte stämma liksom. Han verkar ju you can always talk to me. Ja, men eller hur? Usch. Och rektorn är ju vilken, alltså. Jag pratade ju med rektorn innan man gick till klassrummet. Och bara, typ, han bara, gjorde inte det, jag sprang förbi. Nej, du har väl inte fler såna här grejer? Och jag bara, man hade en pistol. Vad har du gjort åt det, kanske? Liksom, så var jag. Men berättade du för honom om pistolen förra? Ja. Nej, det gjorde inte jag. Det gjorde jag och han var ju, alltså, det var ju liksom, de var ju skitsura på mig. Jag I'm holding my ground här. Varje gång jag får chansen att säga det så säger jag det. Nej, han hade pistol. Det hade han. För jag vet ju att de äger dem, så att jag säger ju ingenting. Ja, jag bryr mig inte. Det är bara sanningen ska fram. Sen kommer vi till de två, eller det typ, det största
valet. Och här är det speciellt med det här valet är att vi har ingen möjlighet att spola tillbaka längre. Mm. För att hennes krafter tar slut. Ja, för att något hände. Precis. Där fick man en ganska effektfull grej, du vet, när man fick spola tillbaka så är självmordet hela tiden. Du vet, men du kan inte göra någonting och sen så bara liksom spola tillbaka och hoppa och spola tillbaka och hoppa och man liksom bara shit. Och sen så typ stannar i tiden så man kunde i alla fall springa upp. Det var riktigt coolt dock, när den bara helt stannade. Ja, men det, var, det är ju en ganska så här, logisk egentligen grej att hon borde, om hon kan manipulera spola tillbaka tiden borde hon kunna stanna den också. Ja. Ja, men så kommer man upp här då på taket. Kate står och är redo att hoppa. Mm. Och vad gör du? Man fick ju prata med henne liksom. Men det är många alternativ som ska klappa här. Ja, jag hade fel på en. Vilken hade du fel på? Hon frågar liksom typ, när hon säger att ingen bryr sig om mig. Och så får man typ välja om så här, hennes syster, hennes mamma, hennes bröder. Och jag var så här, det här hon har inte pratat om i det här avsnittet. Det här måste ju varit förra avsnittet eller någonting. Och jag bara, jag kommer inte ihåg. Jag vet inte, så jag bara, jag typ bröder. Och hon bara, du vet att jag bara har systrar, du bryr inte om mig. Jag bara, nej! Åh nej, så du räddade inte henne? Jo, det gjorde jag. Du gjorde jag hade rätt på allt annat. Jag var väldigt noga med att fokusera på att jag tänker inte ljuga och säga att men allt kommer bli bra, du vet, för att det hjälper inte liksom att säga att allt kommer bli bra när hon liksom går igenom helvetet här borta, utan det var ju mer så att jag finns här för dig, vi har sett till att hjälpa dig och såna här grejer. Det var typ det jag fokuserade på. Ja, för jag tittade också väldigt mycket runt i hennes rum då, eftersom jag visste vad som skulle ske. Och läste liksom hennes anteckningar så här, i hennes bibel och såna här grejer. Och så hade hon fått brev från sin mamma som var väldigt besviken och sådär. Så att jag valde systrar. Eftersom jag hade sett ett foto på henne och hennes syster i hennes rum. Så berättade hon om hennes syster och sådär. Okej, jag måste ha missat det. Men jag vill inte snopa så mycket när jag går igenom hennes rum liksom. Nej, men de typ verkar. Alltså de bryr sig inte. Nej, jag vet. De bryr sig typ inte. Men jag känner ändå att just det här att jag rollspelar. Så tycker jag känns himla weird. Ja. Och sen så har du det här. Det sista alternativet jag fick var att man fick quota från Bibeln. Ja. Eller så kunde man välja bara suicide is a sin. Och det lät så himla brutalt. Eller hur? Vem eller säger hur? Så? Bara liksom snacka om att få någon att vilja må sämre. Ja, men eller hur? Det var liksom bara, okay, jag ska shama dig till att inte hoppa liksom. Men eller hur? Det var riktigt äckligt alternativ. Men jag tog Matthew och... Ja, jag också. Det gick bra. Det är klart. Jag räddade henne. Dock så tycker jag tycker hela scenen var effektfull. Men jag tycker här var det verkligen hur de har skrivit scenen som verkligen tog ner på hela alltet. För att jag kände att trovärdigheten kändes inte hög på hur de pratade med varandra. Det var liksom, det fanns liksom ingen riktigt känsla i röstskådespeleriet eller liksom i hur det var skrivet. Så det är lite synd, faktiskt. Ja, men det var väldigt så här effektfullt just... innan det där man såg hon hoppa precis, och man bara shit och springer man upp där och det liksom känns jag vet inte, jag känner jag liksom, det känns inte trovärdigt riktigt hur det spelades ut sig liksom. För jag tänker läppsynket alltså. Ja, men det är horribelt. För där tänker jag till exempel på första säsongen av Walking Dead. Och i slutet av episod 2 där när man har varit på den här farmen med kannibalerna. Och den sista brodern där ber dig att döda dig liksom, att kom tillbaka när man liksom, jag lät liksom, jag vill inte döda honom framför liksom Clementine och allihopa, utan jag var liksom där, nej, du sitter liksom där i skiten och jag behöver inte döda dig. Och han typ bara sitter där ute och regnet piskar och han bara skriker bara li. Alltså det är sån himla effekt. Och där just det att röstskådespeleriet är bra, det känns äkta, och här uppe gjorde det inte det. Det tycker jag är väldigt synd med tanke på vilka liksom teman de gör. Åh gud, de tar ju upp jättemycket viktiga grejer. Så det är väldigt synd. Det är liksom, det är lite David Cage-varning på det hela. Faktiskt. Ja, men det är tråkigt att säga liksom, att vissa grejer, men ungefär Beyond Two Souls, jag vet inte om du har spelat det. Nej. Där var det ju mycket så här att, men det kändes nästan som att man hade suttit och funderat på vad är hemskt och sorgligt, och så lägger jag in det i mitt spel. Ja. Och lite så kan jag också känna att det snuddar på det. Att det känns liksom att men vi lägger in den här grejen så att det är hemskt liksom. Men nu var det i alla fall bra att jag fick henne att överleva, så att då kan de i alla fall gå och utveckla det i kommande episoder, så att det inte bara blir att men vi tar livet av henne bara för att det är hemskt liksom. Det ska bli intressant att följa det. Hon kunde ju dö också, du kunde ju misslyckas. Ja, och när du misslyckades så kunde du inte spela tillbaka. Nej, precis, så, att väldigt, så det är en väldigt intressant grej. Absolut. Sen så följer det här andra som också är minst lika viktigt.
som kommer efter. Och det är när du samlas på rektorns kontor. Och det är du, David, Mr. Jefferson och... Prescott. Ja, just det! Det Prescott, måste jag säga. Innan jag gick till klassrummet så fick jag ju prata med han David Marsden. Chloes styvpappa. För han sa det, han bara, Kate, jag skulle vilja prata med dig lite. Och då tar han upp den här jointen igen. Och bad, ja, han bara, det var inte din joint va? Jag bara, nej, nej. Och så tänkte jag liksom att, ja, men nu säger jag att det är Chloes. För att det var inte min, för jag tänkte, han förstår ju det säkert. Det är det han fattar liksom. Och Max bara, nej, nej, det var till en kompis, jag lovar. Och jag bara, Men va? Jag tänkte, ja, men jag tänkte liksom, för det var så här, bara typ, man kunde typ, han bara, var det din? Och man kunde säga yes eller no. Och jag bara, nej, men okej, då kommer jag förmodligen säga att det var Chloes i alla fall. Jo, men det förstår det. Jo, det frågade han mig också. Men hur fick du svara där? Fan var det? Vad var det han sa? Att han har ju inte sett dig med jointen, så det är ju inte din liksom. Nej, jag sa nog nej. Nej, jag sa nej, det var inte min. Sa jag bara. Ja, nej, och vad heter det? Och för mig blev liksom, jag sa att nej, det jag höll din kompis, jag lovar typ. Och där fick man också en, för det var ju det, jag tror jag sa det till dig förra avsnittet också, att jag tror inte att han är dum. Nej. Jag tror att de bara utmålar honom som en dumming för att man ska vara, åh. Utan jag tror, jag tror att han är nog närmare att lösa liksom det här problemet med Rachel än med någon annan. Det är det. Det är det han håller på med, tror jag. Ja, precis. Det tror jag också. Så antingen är det det att han verkligen försöker, eller så är det att han egentligen är en av gärningsmännen. Och försöker typ... Han beter sig en skumt, han typ följer efter Kate och såna här grejer. Det är ju fortfarande, han är skum. Det är fortfarande konstigt. Och beroende på hur de löser det, så får man ju se hur trovärdigt det har varit genom säsongen liksom, för att han beter sig skumt. Men jag tror fortfarande, jag tror att han vill deras bästa. För det var det han sa också, att han sa att om jag inte brydde mig om Chloe, eller Chloe, så hade jag inte brytt mig överhuvudtaget. Liksom, då hade inte jag sagt någonting, då hade jag bara varit... Precis. Ja, men jag håller med. De försöker verkligen utmana honom. Och då känner man i förra avsnittet, var det verkligen så här, nej men gud, fan, vilken elak människa, slår sitt barn. Liksom. Ja, men eller hur, jag kände liksom att det var lite för så här överdrivet, för att det bara liksom, det ska vara det enda han är. Ja. Han verkar ha större plan i det hela. Ja, men precis. Ja, men sen får sitta där i rektorns rum tillsammans med hela douchebaggery. Ja, men här kände jag att rektorn kändes på något sätt vettig. Nej, alltså jag, nej. Alltså jag, vad sa han till dig? Känner verkligen att han är en jävligt korrupt människa, den här killen. Okay. Så att jag litar inte på honom för fem fucking öre. Ja, men fan vad han sa. Ja, men han frågar väl liksom att, ja, han säger liksom att, ja, men du har varit med henne och Nathan, hon var på din fest, bla bla bla, innan det här hände, och ja, förklarar varför alla är där typ. Ja, för mig kändes som att han verkligen sa liksom att, ja, men Nathan, du liksom, du är med i den här videon och allting, och det var din fest, du får ju liksom ha något sorts ansvar. Ja, och sen så sa han till Mr. Jefferson, sa han också att, ja, men hon har ändå gått i din klass och varit närvarande, så du måste ha sett att någonting var amiss. Ja. Ja, men det håller jag också med tanke på att Kate gick därifrån och grät innan man gick in i klassrummet, och läraren bara, ja. Vi fortsätter då, ha det bra. Ja, men eller hur, det är typ, ja, precis, liksom vilken annan lärare som helst hade ju förmodligen gått efter. Ja, om man är en vettig människa. Ja, om man är en vettig lärare liksom, hallå. Ja, så jag gjorde ju det enda rätta, eftersom jag också visste sen den här previewn att om man skulle skylla på David, alltså Chloes styvpappa, då var man nästan tvungen att ha beviset från att man tog kortet. Okej. Och det hade ju inte jag. För att jag kom ju på det sen. Att jag kunde göra det. Spola tillbaka och ta foto och sådär. Och jag hatar ju den här jävla skitungen, Nathan. Så att jag gick all in. Bara, det är hans fel. Fuck you, liksom. Och även fast jag vet att hans familj säkerligen äger den här rektorn. Så bara, det är det bästa alternativet jag har just nu. Så jag bara gick all in. Bara, det var hans fest, han drogade henne, den finns på film, bla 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 liksom. Och det blev nog den bästa utgången som gick att få på det sättet. För att han blev suspended och de skulle gå till botten med det typ. Ja, men det tog ju, där känner jag ändå rektorn tog i alla fall tag i det där. Han kunde lika bra inte ha tagit in Nathan och bara eller dig. Så sa han bara det, för att i slutet får man också se när han står vid en bil som ser ut som vad jag antar kan vara Nathans familjs bil. När de men det är typ förmodligen. Men åker därifrån. Ja, men jag ansåg ju att de typ har varit där och typ sagt att nu ligger han illa till. Så tolkar jag den scenen. Och jag tolkar det som att han säger, åk ut, ni kommer hamna i trubbel typ. Jaha, nej, jag antog liksom att de har varit där och typ varnat honom. Att det liksom, nu ligger rektorn pyr till.
Intressant. Jaha. Jag Nej, valde jag också tror det. Nathan, by the way. För att jag kände liksom att jag tror inte att det är David. Jag tror inte att läraren har gjort det. Inte då i alla fall. Nej, inte det trots, här. Någonting nej, trots att annat. vi ändå hade våra suspicions. Utan det var liksom, det enda jag vet är att någonting med Nathan är skumt. Och då berättar jag liksom allt det här. Liksom att Nathan var på festen, Kate kom inte ihåg någonting. Och sen så tror jag att jag tog upp pistolen igen. Ofta. Jag tror man kunde göra det. Jo, jag vet du vad. Jag berättade ju inte för rektorn tidigare att jag hade sett honom med pistolen. Och hon bara drar upp det. Helt bara så här. Hon bara, nej, men hon bara, åh, just det, han stod och vevade med den här pistolen också. Han bara, du har inte sagt någonting om det här till mig tidigare. Och då har jag har inget val här och välja vad jag ska säga. Nej, Så hon bara säger att, men jag var rädd, jag vågade inte. Han bara, fair enough. Man bara, okej, okay, då var det ur världen då. Eller? Lol. Ja men eller hur? Nej, men för mig var det liksom, kändes det mer naturligt, för jag hade liksom tjatat på den där pistolen. Ja, men då blir det ju mer naturligt. Jag tror till och med det jag kunde säga till rektorn också, att jag kände mig inte säker. Jag tror jag kunde säga det också när jag pratade med honom tidigare. Och sen så blir det så här någon eklips och då får vi se allt det där liksom som dyker upp igen. Många så här väderförändringar i den där stan. Verkligen. Det var fint avslut, tycker jag. Ja, men det tycker jag. De är Lauren. fortfarande väldigt bra på att liksom fånga den här känslan. Ja, gud ja. Den känslan var det. Inramningen känns väldigt bra liksom. Sen så är det mycket annat som man önskar skulle vara bättre, men alltså, Ja, det är absolut. fortfarande, jag tycker fortfarande det är spännande att ska se hur det slutar. Det är absolut. Det är inte som att jag liksom säger åh, det här är så jävla dåligt, utan det är ändå, Nej. det är Det finns okej. ju någonting där i som är väldigt intressant. Och just ämnena som de tar upp också med mobbing, sexuella Det är bara synd att trakasserier de inte och... liksom behärskar dem kanske fullt ut. Bara Men inte det är ändå faller. gött att ett spel tar upp det, tycker Ja, jag. jo absolut. Risken är ju att det faller platt sen. Det hoppas man inte att det gör, att det leder någonstans. Än att man liksom viftar med de här ämnena och sen gör man ingenting med dem. Men det känns i alla fall så att de försöker. Och det är väl alltid någonting. Alltid nå. Alltid någonting. Nej men alltså det är fortfarande okej. Okay. Alltså det enda egentligen vi har att jämföra med som gör liknande grejer, det är ju liksom Telltale. Och de är ju bra på det de gör. Alltså de har ju verkligen, alltså Softa med de den. har ju liksom sin grej. Och det känner jag ändå jag saknar lite från deras spel, är det att det här spelet är ju mer interaktivt. Jag får gå runt i miljöerna och kolla, och jag känner att det börjar jag sakna i Telltale-spel de senare säsongerna. För att nu, alltså som, alltså ända sen, ja, Walking Dead säsong 1 är egentligen enda säsongen som känns mer som ett liksom mer traditionellt på det sättet att du hade mycket du fick gå runt i. Sen är det mer bara liksom cutscenes där du väljer val. Och då missar man lite. Jag tycker jag missar lite när jag inte kan integrera med saker. Jag håller med. Så att, Ja, ja, men det ska bli men... intressant att följa. Jag är ändå glad att jag spelar de här spelen. Ja, jag skulle vara väldigt intressant. För jag tror det är så att man måste ha det här fotot för att kunna liksom få liksom någonting ut av att skylla på David. Det skulle vara intressant Jag undrar hur det få skulle kolla upp vara. det där. Jag Det undrar är hur det det jag är om man får. skyller på David, vad han säger då, för jag Eller känner. Mr. Jefferson. Alltså Holy shit. Ja, vi får jag kolla hade nu. ju nästan lust att ta han först. För jag var Han liksom. är nog en jävla criminal Ja, men mastermind. inte bara det. Jag tänkte liksom att varför sprang inte han efter när hon grät? Någonting hände och han Ja. liksom bara skakade Det är av det någon... liksom. Ja, det är någonting. Och så sista scenen får man ju se där när han... Är det David, tror jag, som har liksom de här filmerna eller de här dokumenten om de här tjejerna som han tar på Rachel och Kate nu som han klipper och klistrar och håller på. Så det är, han är ju också involverad på något Ja, sätt. men jag tror att han försöker ta reda på vad som egentligen har hänt och han kanske går lite överstyr när han gör det. Ja, jag kan tänka mig det också, för han verkar lite som ett sånt freak. Det fick man ju se i förra episodet också, att han har liksom redo för en apokalyps typ i sin Ja, men källare. han har ju Alltså varit i massa krig och mat allting sånt och där, så han han är liksom, lite så här. han är lite skadad. Ja, jag Kan tror jag det. säga så? Han är lite Jag tror skadad. ändå att han har good intentions Ja, men det någonstans. tror jag också. Jag hoppas det. Och sen Chloe typ hatar ju allt och alla, och så fort man inte tycker om henne så är ju alla så här, så att ja, henne gillar jag inte alls typ. Nej, jag tror jag gillar. Ja, vem gillar Jag jag gillar mest? Max. Max. Men det är typ det. Jag gillar Max. Åh, såg du Twin Peaks-referensen inne på en toalett på dinern? Jag gick inte in på toan. Ah, det fanns en spegel där någon skrev Fire Walk With Me på spegeln. Jag bara, oh my god, man kunde fota den. Så att det var så här nice. Va? Kunde man fota också? Ja, det saknar jag i det här spelet. Du vet, man kan ju ta de här fotorna, men du får inte fota själv. Nej. Det tycker jag är lite synd.
Ja, men det är gött. Firework Mace, det är nice. Ja, det var väl nästa allt. Nästa avsnitt i maj, va? Borde väl bli det, 6 veckor. Ja, någon gång i maj. Mm. Så det är nice. Gött. Vi finns på internet. Spelsnack.com är sidan man ska gå in på. Det är där det händer. Festen, blodposta, allting. Ja, amazeballs brukar man kalla vår sida. It's a hell of a webpage. Ja, precis. Johan har gjort ett fine job vid vår hemsida. Det ser fint ut. Och där hittar man också länkar till YouTube, vilket folk tycker om att lyssna på. iTunes har vi också. Vi har något RSS-flöde och så här Android. Tjosan hejsan. Jag vet inte riktigt hur det funkar. Men någonting. Ja, precis. Det är allt möjligt. Och sen har vi såklart vår podcast proper som kommer ut numera varje vecka på onsdagar, yes, där vi pratar om alla andra möjliga spel. Ja, och då har vi med oss våra kompanjoner också. Ja, Robin och Johan. Mm. Eller Jobbin och Rohan. Gud. Ja. Yes. Men tack för att ni har lyssnat, och så hörs vi om 6 veckor. Typ. Okej, okay, bye. Okej, bye. In the ceiling, why does it keep saying I don't have to see you right now, I don't have to see you right också. Nu är jag orolig för att mina sängkläder som jag håller på att tvätta inte kommer hinna torktumlas klart innan klockan är väldigt sent, så jag måste upp jättelänge. Men lille. Ja. Vad jobbigt. Det är så